Bara klick på. Ja, här borta har vi en till skulle jag. Vi har en inkommande båt. Frågan är om det är någon av dem. Det är en slop, det är en slop. Det är inte bra, vi kan få sänka dem. Han har segel som lyser med två stycken svärd på. Vad betyder det? Jag vet inte vad det är. Osäker. Ja, ah, Xbox. Xbox. Han borde inte vara så farlig då. Det är två svärd, Chris Cross som lyser. Jag tar Stronghold Chessen, den är värd mycket. Det där är Xbox säljs, det ser jag. Okej, okay, ja, då köter vi honom. Om han ser kommer han hit. Han kommer direkt hitåt, Mörp. Direkt hitåt! Vad gör han? Var han Alliance? Han kommer med en... Nej, det blir ingen Alliance. Nej, jag kommer sänka honom. Nej, han kan ta honom. Jag tror inte det. Ja, det måste börja åka snart. Så när han inte än. Vi en stronghold kista, jag håller den, den sista. Skulle gärna vilja ha allt annat också, mycket annat skit. Ja, vi ska sänka honom sen ta skit. Ja, vi sänker honom. Hård höger. Hur mycket loot kvar? Det är massa loot kvar, hur mycket som helst. Känner lite långsamt här kanske. Oj, jag träffar på honom direkt. Fick han segel. Bra. Blanders, blanders, blanders. Jag håller på med blanders nu. Han är okej. Han dog förresten. Han hade fler. Oh! What the fuck är det här för noob? Jag tror inte jag behöver skjuta honom så mycket mer. Hoppas inte det. Ja, vad fan! Fixar du hålet? Ja. Han kom. Jag kollade efter backspawns. Vem fan var det här? Vad gjorde han? Han var ju direkt sänkt. Det här var ju inte ens en fight. Det här var ju bara slakt. Ja. Han slaktade. Jesus Christ! Varför hade han kegs? Han hade kegs upp och nere. Jag har ingen aning. Herregud. Väldigt spännande. Ja. Du kan åka tillbaka så jag har